Tobias Andersson, Sverigedemokraternas rättspolitiska talesperson. Du kom precis ut från den här debatten i riksdagen som var riktad just om koranupploppen och det var ju du som insisterade på att ha den här debatten. Varför är det viktigt att ha en debatt just om det här? Dels så vill jag ställa de andra partierna till svars för det Sverige de har skapat, men jag ville också höra mig för vilka förslag på lösningar de har mot de parallellsamhällen som möjliggjorde korankravallerna. Tyvärr så fick jag inte många svar. Nej, och du sa i, i ditt inledningssal eller no, under debatten där i början att flera av de som sitter inne i kammaren är ansvariga. Vilka syftade du på då? Egentligen samtliga. Såväl moderater som socialdemokrater har bidragit till en massinvandring till Sverige, avstått från att ställa krav på anpassning på de som har kommit hit och dessutom kombinerat det här med en alldeles för svag kriminalpolitik. Det var ju en uppenbart misslyckande från början till slut. Och när du debatterade mot, eh, mot Miljöpartiet så sa du att skillnaden är att Miljöpartiet verkar nöjda med dagens utveckling och du sa även att områden som till exempel Rinkeby som du använder till exempel är ja men som en viss del inte är som vår nation. Hur menade du då? Men Martin Malmgren vill ju ofta belysa att han själv har jobbat som polis i Rinkeby. Och när han gjorde det så konstaterade jag att det har ju inte gått så bra för Martin Malmgren och hans kollegor i områden som Rinkeby. Det här är ju fortfarande områden som präglas av parallellsamhällen med hög nivå av gängkriminalitet etc. Och då kanske man borde förstå att här har vi misslyckats och nu krävs det andra åtgärder. Och Johan Hedin från Centern debatterade också mot och han gick hårt på och sa att Sverigedemokraterna och du misstänkliggör muslimer för de här upploppen och ja man var upprörd. Vad, vad säger du kring det? Ja, men Centerpartiet vill ju se ett Sverige där majoritetssamhället tar ett kliv tillbaka och lämnar fritt spelrum för islamister. Det har vi inte minst sett genom centerpartistiska nämndemän som velat döma utifrån sharia, och nu från Annie Lööfs sida där hon anser att polisen bör tolka ordningslagen på ett sådant sätt att man inte ska få ha dem islamkritiska demonstrationer i områden där många muslimer bor, och inte under ramadan heller. Så Man vill från Centerpartiets håll se särlagstiftning för muslimer i Sverige. Och han gick inte bara in på muslimer utan sa även att det här kriminaliteten handlar inte om folk med utländsk bakgrund utan att det handlar om socioekonomiska faktorer. Det här är fortfarande ett begrepp som används mycket. Hur tänker du kring att det, att det är så? Jag tycker inte att man kan skylla socioekonomi för att någon väljer att försöka mörda svenska poliser. När man står och hoppar på en polisbuss och skriker Alu Akbar och tänder eld på polisfordon, då tror inte jag att man kan komma undan genom att säga att man har det lite tufft på den ekonomiska fronten. Och sista frågan om, om Johan Edin från Centern. Han sa även att, att Sverigedemokraterna har många kriminella och han sa att han inte anklagar dig för att vara kriminell bara för att, för att det är andra kriminella i ditt parti. Hur, hur tänkte du kring det replikskiftet? Men det jag betonade var ju att Centerpartiet hade flera möjligheter att under debatten komma med egna förslag på lösningar. Men det uteblev. Från Centerpartiets håll så har man ännu, trots att det gått tre veckor, inte kommit med några förslag på åtgärder för hur vi kan etablera trygghet och dominans i de här områdena. Såg du, hade du några nya förslag? Jag tänker justitieminister Morgan Johansson eller liknande? Nej. Utan Det enda som kommer från Morgan Johanssons sida är ju att han kritiserar mig för min retorik och Palludans för hans försök att bränna Koranen runt om i Sverige. Där stannar Morgan Johanssons engagemang i de här frågorna. Det finns ingen förhoppning om att den här regeringen på något sätt kommer att vidta de åtgärderna som krävs. utan Det behövs en politisk förändring och den står Sverigedemokraterna för. Och Avslutningsvis, tycker jag som kritiserade din retorik och han sa att du var Donald Trump och steroider. Vad tror du han menar med det? Jag tror att han ville ge mig en komplimang för min fysik.